Vår talkshow går som tåget och vi pumpar ut säsong efter säsong och är äntligen inne på säsong nummer 3. Och vi är så tacksamma över alla er där hemma som kollar på det här, kommenterar, delar och likar. Och i den här säsongen så kommer vi att träffa inga mindre än Loda, New Kid, Snowmixy och Hampus från NIP. Sluta prata och fokusera, det är snart slut. Jag menar alltså, det gör. Nej, men 10 sekunder kvar. Alltså det är en dröm, sitta och spela som ett jobb. Alltså det kan ju inte bli bättre än så. Men du tar ju den här igen, alltså. Det är sjukt. Det är kaxigt, alltså. Du gör mig irriterad. Alltså, jag är ju stuntman. Alltså, det är helt sjukt. Folk brukar snacka om El Clasico och kallar dem bara match. Men vi möter varandra, för vi möttes ofta i slutändan. Jag kände bara, vad fan gör jag nu, liksom? Det finns inga svenska lag. Det finns NIP, det finns Fnatic. Jag kommer aldrig kunna vinna Fnatic på grund av anledningar. Missa inte det! Och missa inte heller vår livestream som vi kommer att hålla den 17 december till förmån för Musikhjälpen. Insamlingen är redan igång och ni hittar länken till bössan nere i beskrivningen. Vi ses då!